Välkommen till andligt baserad coaching. Och dagens ämne. Jag tänkte bara tala lite grann här om en klassisk så kallad motsättning. Och vad då? Mellan känsla och förnuft. Känsla och förnuft. Som vi kan så anses de ju vara så här. De liksom går inte ihop, utan det är antingen eller. Liksom, okej, känsla, förstånd. Eller förnuft. Men här är då tanken att anlägga ett nytt perspektiv, ett annorlunda perspektiv. Hur då då? Tanken är följande. Om vi börjar med att definiera känsla som vadå? Samtliga sinnesdata, det som vi får in i kroppen, går in i psyket. Det alltså går in. Så, vad betyder det? Synintrycken är känslointryck. Hörselintrycken är känslointryck. Huden, känslan på huden när vi rör vid någonting är känslointryck. När vi smakar någonting är det känslointryck. När vi doftar någonting, maträtt kanske, är det känslointryck. Och när vi har olika inre upplevelser i vårt psyke är det känslointryck. Det menar jag alltså att det är en reaktion på någonting som sker. En reaktion på någonting som sker. Då skapas ett intryck i det som här kallar vår emotionalkropp. Den känslomässiga organismen. Som enligt gammal esoterisk hävd är parafysisk. Alltså den är inte fysisk, den är inte så här, utan den är osynlig, enkelt uttryckt. Den är icke avläsbar med normala vetenskapliga instrument. Men den existerar. Som du vet finns det ju det här med olika frekvenser. Olika frekvenser innebär vad då? Olika typer utav data, olika data. Olika frekvenser innebär i viss mån också då olika verklighetsupplevelser. Ja, du vet säkert att på radion, i alla fall på de gamla radioapparaterna, hade vi kortvåg, så hade vi mellanvåg, så hade vi långvåg. Olika vågor. Det innebar någonstans vi kunde uppfatta olika signaler genom de här olika systemen. Sen finns det i sin tur, som du vet, på mellanvågen en mängd olika frekvenser som vi kan tune into. Vi kan komma fram till en station genom att ändra själva frekvensbandet, okej? Okay? Så vi vet alltså att det finns en mängd olika frekvenser. När vi kommer till vissa frekvenser där det finns ska vi kalla det, sändningsapparatur, så kan vi plocka upp de signalerna av en mottagare. Vi behöver alltså en mottagare för att kunna avläsa, för att avkodifiera, för att kunna ta fram, för att kunna gestalta det som finns där osynligt och egentligen icke hörbart innan det kommer in i öronen. Alltså radiosignaler, radiofrekvenser, radiosignaler alltså är ohörbara innan de kommer till våra öron. Är du med mig? På samma sätt kan man så föreställa oss att vi har en emotionalkropp eller en energikropp. Den reagerar på allt i vår vardag. När
vi sover också i viss mån, men i synnerhet när vi är vakna. Emotionalkroppen är den kropp, den organism, om man säger så, som egentligen registrerar alla händelser. Varför? Därför att, enkelt uttryckt, en rent fysisk företeelse är, jag spetsar nu till det, egentligen livlös. För att om du tänker ett människolik, ett lik, alltså en död människa som har dött normalt, så finns alla organ intakta. De finns ju där. Även om de slutat fungera så finns ju organen kvar där. Men det finns ingen känsla kvar. Det finns ingen möjlighet till känsloupplevelser. Varför? För att kroppen inte längre har mottagningsorganet, samt förstås det jag som hade den här organismen, den här fysiska kroppen, som ett instrument. Du kan också uttrycka det som själ. Den själ som hade kroppen, den fysiska kroppen, som instrument är inte längre där. Så, jag tar det en gång till. Organismen finns där med de olika organen. Instrumenten, de finns kvar där, eller hur? Visst. De är icke fungerande, eller de stängs av, det ena systemet efter andra, efter tredje, efter fjärde, naturligtvis. Men om vi bara går till, låt oss kalla det en timme efter dödsfall, så vet du att alla organ finns där intakta, men ingen upplevelse finns kvar, ingen känsla finns kvar. Och här är alltså förklaringen enligt den andligt baserade coaching, enligt den ideologi som ligger bakom andligt baserad coaching, ABC, så beror det alltså på att, enkelt uttryckt, själen har lämnat kroppen. Själen använder sig av emotionalkroppen, den känslomässiga kroppen, för att uppleva den fysiska världen i samverkan med den fysiska kroppen. Den fysiska kroppen använder emotionalkroppen för att kommunicera med själen, om jag tycker så. Okej? Okay? Så kan man säga, men vadå, det är ju liksom nervsystemet, och nervsystemet är fysiskt, eller hur? Det är nervsystemet som uppfattar de olika reaktionerna i världen, i verkligheten. Men här är fortfarande tanken att det enda som kan kommunicera liv, om jag uttrycker så, är annat liv. Vad betyder det? Det betyder att nervsystemets mikroorganismer, enkelt uttryckt, celler, cellsystemet, är levande. Celler är alltså levande. Vad betyder det? Det betyder att de är genomströmmade av liv. De är genomströmmade av vitalitet, livskraft, baserat på att även i mikrovärlden finns det liv. Och jag tar det nu väldigt enkelt en gång till, att varje cell är i sig en levande enhet som förmår agera, hantera mötet med verkligheten, den cellulära verkligheten. Så cellen är levande, har reaktionsförmåga. Reaktionsförmåga är, vadå? En funktion hos en levande varelse. Levande varelse är alltså cellen. Cellen är besjälad, om man tar ett gammalt uttryck. Så det som förmedlar exempelvis smärta i kroppen eller välmående är nervsystemet, som i sin tur består utav cellsystem. Cellerna är i sin tur levande,
Och det är just det levande som förmedlar det levande. Okej, okay. Låter det abstrakt, låter lite konstigt. Abstrus finns ett ord som heter. Det betyder att någonting låter väldigt tillgjort och konstlat och så. Men jag hoppas att det ska klarna. Egentligen är det inte så märkligt, utan som du vet, utgångspunkten här, hela universum är levande. Hela universum är levande. Allt det där levande. På senare år har det kommit fram en så kallad Gaia-hypotes. Det betyder någonstans att jordklotet är en levande organism. En del kallar det tellus maskulinum, Gaia femininum. Det är detsamma vad man anser om könet, men någonstans är det en intressant tanke. Om jordklotet är levande och vi människor är levande här och djuren också är levande och växterna också är levande här, eller hur? Skulle man kunna föreställa sig åtminstone teoretiskt att det också existerar mer liv i universum. Här är just tanken att liv inte bara är ett teoretiskt faktum utan ett praktiskt faktum. Det är ett faktum. Varför? Därför att hela eten, själva så kallade tomrummet, är genomströmmat av liv. Just det, liv. Vilket liv undrar du kanske? Enkelt uttryckt. Den andliga världen är identisk med detta tomrum, men på andra frekvenser än det fysiska rummet. Andliga rummet är alltså någonting annat än det fysiska rummet, men är. Hela alltet, hela universum genomströmmas av strålar, av vågor, av frekvenser. Som jag berättade om i början här, så vet du säkert att om vi bara har en mottagningsapparat för de olika frekvenserna kan vi plocka in data, information, fakta från den här frekvensverkligheten. Okej. Så på samma sätt har emotionalkroppen hämtat hem massa data i vår fysiska värld, vår fysiska verklighet. Och om du kan börja förnimma och tänka och känna att hela universum är levande, tomrummet som vi kallar det är genomströmmat av frekvenser, vågor, och det tyder på någonting, eller hur? Om vi hade rätt mottagningsapparatur skulle vi kunna höra någonting, kanske till och med se någonting, känna någonting, uppleva någonting. Just nu har vi inte mottagningsapparaten, men du vet säkert att det finns en del människor som har så kallad intuition. De upplever delar av den fysiska, delar av den andliga världen som någonting fullständigt naturligt och självklart. Ja. Jag tror att jag avrundar med att säga det. Det finns otroligt mycket att säga om just intuition. Så här är tanken just att titta på ämnet. Förnuft och känsla. Känslan har vi gått in på här. Vi börjar med att omdefiniera känsla som, du minns det säkert, det är samtliga sinnesdata vi får in till vår medvetande, till vårt innersta inre, till vårt jag eller till vår så kallade själ. All right. Vad är det då med förnuft? Ja, det får vi ta upp i nästa del, i och med att jag vill att det ska vara lagom munsbit här. Men jag hoppas att det här givet i alla fall några hintar, några idéer, några glimtar av vad som kan vara något fantastiskt. En öppning. Vi börjar förstå och inse att vi lever i en levande organism.
dels på jordklotet och dels i så att säga, universum. Vi är liv i liv, och i våra kroppar, i våra celler, finns det också liv. Så det är liv på liv på liv. Och det är alltså signalerar att det finns en övergripande ordning, det finns en struktur. Och det är de kosmiska lagarna. Kosmiska lagarna är detsamma som naturlagarna. Vi har så kallade naturlagar som är som kallas alltså inom fysiken. Men vi kan likväl börja tala om andliga naturlagar. Andliga naturlagar, fysiska naturlagar är egentligen två aspekter av samma lagar. Det kommer vi också att gå in på senare video. Här dock tanken bara att vi ska kunna börja förnimma mer av den här fantastiska idén, ideologin, att det är liv inuti liv inuti liv. Och när det gäller känslor så är allting som kommer in till oss, i oss, identiskt med det vi kallar känsla. Medan förnuft, ska vi gå vidare till sen här, är någonting radikalt annat. Och jag vill till sist bara säga att det, alltså, det finns ingen som helst motsättning mellan förnuft och känsla på det sätt som det har presenterats i historien. Det finns ingen motsättning, bara en tänkt, en föreställd sådan motsättning. All right, med det hoppas jag att du känner dig inspirerad. Så syns vi snart igen, hoppas jag. Hej då, här är Gunnar Martin Aronsson.